Man är här i Rättvik. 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 Vad är forskjellen? Classic Car Week. Classic Car Week. Ja, det är det. Classic Car Week. Ja, som ni ser, kamerabevakningen, den är igång. Vi är i Rättvik, folk är totalt fulla och vi har våran mikrofon Ananas. Så vi ska ta pulsen på raggen i Rättvik. Jag vill äta på den. Nej, det får du inte göra. Varför inte? Den var god. Jag är här på Rättvik Classic. Vad sa du att du var här för? Jag är här på Rättvik Classic. Ja. Vill du ta en bild med dig eller? Ja, absolut. Hur går det? Ja. Jag ser ditt personnummer nu. Ja. Nej då. Det är bara en mikrofon. Du skulle betygsätta Rättvik. Ja. 1-10. Ja, fan 10. Vad fan, är det inte bild? Är det kameran för fan? Följ upp, follow me. Det går lite trögt att komma fram. Lite trögt? Ja, lite trögt. Vad är det som går trögt? Vadå? Det är coolt, det är främt. Man är här i Rättvik, det finns miljoner bilar. Så står du och pratar med den jävla Genetta. Ja, det är roligt att se. Snacka om Volvo frälst. Brudar. Nej. Här händer det någonting. Du som har lite så här känningar hit och dit. Lös det här nu. Vi har lirat dansband bara. Och nu vill de ha oss härifrån. Men vad har vi gjort för fel? Vi har lirat dansband bara. F*** är blöjt och kan ett Orsby. Vilket jävla motljus. Vi har rött batteri. Hallå, ska man inte sitta i bilen eller? Jo, men det är fel. Fan det. De säger att du letar efter tjejer. Vad säger du? Ingåker! Ingåker! Nej, nu är det Rättvik! Där har ni det. Hej, var ska du någonstans? Till... Jag vet inte om vi kan ha med sånt på YouTube. Nej! Klipp bort det! Vi älskar dig, syster! Och det är svintorr! Vad är det som luktar så gott? Det är det här hamburgerstället. Logi som bara rinner förbi. Kan du det? Nej, det kan jag inte. Sätt dig ner, Kevin.
Kan vi bara snabbt reda ut om det heter Classic Car Week eller Classic Car Week? Vad sa du? Heter det Classic Car Week eller Classic Car Week? Va? Vad är forskjellen? Vilket språk? Åja, jag är norsk så classic. Tror det Classic Car Week eller Classic Car Week? Classic Car Week? Det har vi det, det har vi det. Ladies and gentlemen, we got him. Ja. Vem letar ni efter? Vem letar du efter? Johnny Haglund, Lindsberg. Banan. Ja, men vi är mycket fullare sen sist. Oh. Nej, vi är här på Rättviks Classic Car Week. Klockan? Jag vet inte. Klockan är lite för mycket. Det är mycket bilar ute och vi lever live. Får jag ta en bild med dig också? Ja, ta en bild. Får jag också ta bild med dig? Sådär då går vi här i Rättvik. Adam befinner sig någonstans jag inte riktigt vet. Ja. Ja. Hör du live där? Nej. Ja, hejsan allihopa. Då ska vi vika runt hörnet. Klockan har slagit midnatt, vi är i Rättvik. Jag gjorde ju face reveal för dig som herr Snusk förra året på Mantorp. Har du någon folkens bil på gång? På gång? Nej, ja. Ingen just nu har jag inte. Har du något i salu eller? Nej, det har jag inte riktigt. Nej, jag bestämmer mig för. Ingen folkesbild till salu. Little interview here. I don't know where I am, but you only speak English. Yes. Det är ju det blir vad man gör till. Hej hej. Varför pratar ni en annan för? Tycker du att det är konstigt? Nej. Jo. Nej. Åh. Varför har du köpt en hel annan? Oj, nej, är det mikrofon? Vad är det för intervju? Nej. Nej. Ja. Okej, ställ någon fråga då. Okej. Vad ska vi idag? Va? Idag? Ja. Ja, bra. Vi såg min favoritbil. Tack för den här intervjun. Ja, tack själv. Aj. Jättebra. Tack. Fan, vad kebab du var här. Det är ju du. Tja.